I den här filmen får du veta hur du kan söka vetenskapliga artiklar i Sportdiskus. Du hittar Sportdiskus i databaslistan på UB:s webbplats eller i ämnesguiden för idrott. Sportdiskus är en omfattande databas. Här hittar du referenser inom idrottsvetenskap med ämnen som idrottsmedicin, fysiologi, coaching, idrottspsykologi etc. Genom en koppling mellan Sportdiskus och Linnéuniversitetets server kan du få fram artiklarna från de tidskrifter som finns i fulltext på universitetsbiblioteket. Du måste använda engelska sökord, men den forskning som rapporteras kan vara från Sverige eller andra länder. I vår del av världen publicerar sig forskare oftast på engelska för att nå ut internationellt till andra forskare inom samma ämnesområde. För att göra det enklare att förstå principerna för sökning har jag valt ut en frågeställning. Vilka samband kan man se mellan fysisk aktivitet och stress? Börja med att skriva ner frågeställningen och ditt uppsatsämne. Välj ut de viktigaste orden i frågeställningen. Och i det här fallet så är det då fysisk aktivitet och stress. Du ska nu leta efter ämnesord på engelska som motsvarar eller ligger nära de utvalda begreppen från frågeställningen. Alla referenser till artiklar i Sportdiskus har man märkt upp med ämnesord som man hittar i Thesaurus. En Thesaurus är en hierarkiskt ordnad ämnesordslista. Fördelen med att söka på ämnesord är att de artiklar du hittar verkligen har fokus på ditt ämne. Jag söker i ämnesordslistan på physical activity. Det ger träffar på flera olika begrepp som innehåller frasen, men jag klickar in på den översta länken till physical activity. Här får vi en förklaring och hittar överordnade och relaterade begrepp. Och det innebär att begreppen ligger nära sökordets betydelse. Jag väljer begrepp som jag tycker är relevanta genom att bocka i physical activity och exercise. Och sen klickar jag på add. Och nu hoppar ämnesorden upp i sökrutan. Det står år mellan dem och det innebär att något av orden begreppen ska finnas med i sökningen. Jag klickar på search. Och databasen letar upp alla referenser där något av de två begreppen förekommer som ämnesord. Antalet blir mycket stort, men det bryr vi oss inte om just nu. Jag gör samma sak med nästa ämnesord. Går in i Thesaurus, söker på stress. Här hittar vi flera aspekter på stress. Och nu är jag intresserad av psykologiska aspekter, så då väljer jag att klicka in här. Ett ämne kan ofta uttryckas på många olika sätt. Det är därför en fördel att söka på flera alternativa begrepp samtidigt. Så jag väljer stress och stress management. Klicka på add och sök. De ämnesord som har valts ut från Thesaurus motsvarar eller ligger nära de ord som hämtats från frågeställningen. Ibland kan det vara svårt att hitta ämnesord som motsvarar de ord som man själv tänker på. Då får man ha lite fantasi och försöka hitta mer övergripande ord eller begrepp. Nu ska jag kombinera mina sökningar. Jag klickar på clear. Det är viktigt att det är rent i sökfältet när man ska göra kombinationer. Därefter klickar jag på Search History. Här finns båda mina sökningar sparade. Jag bockar i rutorna för sökning 1 och sökning 2. Och så klickar jag på Search with AND. Det nya sökresultatet S3 visar de referenser som är kvar. Och den här sökningen då resulterar i 477 träffar. För att avgränsa sökningen till artiklar ur vetenskapliga tidskrifter bockar jag i peer-reviewed.
Här kan man också avgränsa sökningen till publiceringsår. Till exempel ...2005 och framåt. Nu är det bara 90 artiklar kvar. Det här är en artikel som handlar om Pilates mindfulness som jag vill titta närmare på. Här får jag besked om vilka författarna är, tidskriftens titel, år, volym, nummer och sidor. Här har vi då en ämnesord som man har lagt för att beskriva den här artikeln med och en sammanfattning. För att se om artikeln finns i fulltext klickar man på den gula rutan med Linnéuniversitetets logga. Den leder till Linnéuniversitetets server. Det går att komma åt fulltexten om länken Läs hela fulltext finns med. Klicka vidare och leta efter PDF-filen. Du kan skriva ut eller spara den artikel du hittar på din dator. Tänk på att det kanske inte finns några artiklar som täcker in alla aspekter av det ämnet du valt. Välj då ut artiklar som innehåller någon del av ämnet, för det är ju det sammanlagda urvalet av tidigare forskning som speglar ditt ämne. Databasen innehåller många fler finesser både när det gäller att söka, spara och lägga upp alerts. Utforska möjligheterna själv och har du frågor är du välkommen till UB.